I den här filmen så kommer vi prata om bokläsning för barn som är i åldern 8-16 månader. Och att utveckla sitt språk, det gör man allra bäst med personer som är en nära. Och en jättefin aktivitet att göra det i, det är att pratläsa tillsammans. Att läsa, men också prata om bilderna i boken. Att läsa tillsammans främjar hela barnets utveckling. Hjärnan och tänkandet, minnet, känslorna, uppmärksamhet och koncentration. Och språket utvecklas ju tillsammans med allt det här andra. Att ha en mysig stund tillsammans där man kan sitta nära och du kan snusa ditt barn i håret. Titta på samma sak och dela upplevelsen. Det stärker bandet mellan er. Barns utveckling sker ju i nära relation till andra. Det är så vi blir till som människor. I den här åldern så brukar barn börja säga sina första ord. Och det är vanligt att samma ord eller ljud som barnet säger kan betyda många olika saker. Det är okej att du som förälder övertolkar och lägger in betydelse i det barnet försöker säga. Genom att du svarar blir barnet mer sugen på att fortsätta försöka. När ni läser så är det bra att ni sitter så att ni både ser varandra och boken. Ni kan tänka att det blir som en triangel mellan dig, ditt barn och boken. Och i den här åldern kan det vara svårt att få barnen att vilja sitta stilla. Men det är bättre att få till en kort stund än ingen alls. Ha böcker på olika platser i hemmet så kanske ni kan få till många små lässtunder. Om du eller ditt barn pratar flera språk, så läs på det språket som du känner dig mest bekväm med. Barns hjärnor är gjorda för att kunna lära sig flera språk samtidigt. Häng på och följ ditt barn. Det är okej att pratläsa om bara en av sidorna i boken eller att läsa den baklänges. Och tröttna barnet så byt bok eller gör något annat. Det ska vara lustfyllt och inte kravfyllt att läsa. Ställ enkla frågor om bilderna i boken och ge barnet tid. Vänta in svar. Kanske kan ni svara tillsammans genom att peka. Och koppla det ni läser till sånt som barnet känner till. Till exempel om ni läser om en mage, så hjälps åt att leta efter barnets egna mage. Förutom pratet så är ljud och pekningar och tecken också kommunikation. Och ett bra sätt att lära sig flera ord och att underlätta kommunikationen, det är att teckna samtidigt som man pratar. Kolla! Boel får en boll. Ska vi teckna boll? Ja, precis. Så kan man teckna boll. Där är Boel. Och att teckna, det är både bra för språkförståelsen och för talet. Vi vet idag att barn man läser mycket för och med har en bättre ordförrådsutveckling. Och det ser man följer med ända upp i skolåldern. På biblioteken kan man låna många olika böcker och det är helt gratis för alla. En bibliotekarie kan hjälpa till att titta böcker utifrån olika intressen, språk eller åldrar. Det finns till exempel parallellspråkiga böcker och det betyder att du kan låna en bok som är skriven på två olika språk. Det finns också böcker med färdigritade tecken så att du som vuxen kan se hur du tecknar orden som du läser. Så välkommen till biblioteket!